Ja, en fråga, jag ska säga, jag är inte liksom ridsportsexpert, men jag såg en ditt sista lopp, det sista varv där, att måste fråga det här. Din häst bajsade lite sväng i början. Kan du ha påpekat någonting? Kan du ha påverkat någonting? Ja, lite grann gör det faktiskt det. Kan det ha varit OS-guldet som vi såg där? Kan ha varit det, men inte komma med några bajsursäkter. Nej, det kanske vi ska låta bli. Ett OS-silver är såklart enormt ändå. Ja, det är det. Man får bara, man får säga att jag vann silvret och, istället för att jag förlorade guldet. Ja, hur kände du förresten? Jag antar att du har fått frågan förut, men för ni som inte kanske har hängt med. Jag vet att du gick ut i omhoppningen och det var ändå några innan dig som hade rivit lite grann. Hade du det i bakhuvudet att sejfa någonting eller fanns det inte alls där? Nej, jag hade inte det. Utan jag såg han som red, han som tog guldet och jag red in och försökte ta hans tid. Och jag förlorade på första hindret, var där jag inte var snabb nog helt enkelt. Så kanske inte bajsen och jag efter här, eller? Kanske, men så är det. Jag skyller inte på det i alla fall, utan jag får vara lite snabbare nästa gång bara.